Kulturminister Amanda Lind är gravid. Det meddelade hon igår på Instagram. Fantastiska nyheter för henne, för hennes familj. Grattis Amanda! Hon har två barn sedan tidigare, som är hennes egna. Men det är då första barnet hon väntar som minister. Det är så att säga ett ministerbarn som är på gång. Gratulerar! Fantastiskt! Barnet kommer till sommaren. Det är också bra, för då är ju ministrarna lediga. De har sommarlov. Och sen till hösten så kommer hon vara hemma eh, lite grann. Hon kommer gå in på halvtid. Hon har haft ett bra samtal med eh, statsministern, skriver hon här. Och det är ju fantastiskt att man kan lösa det på det sättet. Man kan eh, skaffa barn men eh, ändå satsa på karriären i den nya feministiska regeringen. För vem bryr sig egentligen om barnen? Eh, Världshälsoorganisationen säger att man bör heltidsamma i ett halvår och sen börja lite grann med smakportioner och fortsätta amningen. Det här kan ju Amandas barn glömma, därför att i feminismens namn så är det viktigare att klättra i karriären, det är viktigare att gå framåt än att ha välmående barn. Ehm, naturligtvis finns det mängder av exempel där man inte kan eh, amma av olika skäl, det kommer inte mjölk och så vidare ehm, och man måste tillsätta ersättning. Men att vara minister är inte något sånt fall. Det är inte en sjukdom att vara minister, även om man kan tro det emellanåt. Jag skulle önska att fler tog sina barn mer på allvar istället för att sätta andra saker först. Amanda Lind är ju också som minister en person som påverkar många människor. Många kommer säkert ta efter henne, många tycker att det hon gör är imponerande och fantastiskt. Det kan det säkert vara på många plan, men att försumma sitt barn, att planera att inte amma det, att planera att välja bort barnet för sitt jobb, det är inte särskilt imponerande i min bok. Det är inte särskilt imponerande överhuvudtaget. Så vad kan man säga? Grattis Amanda, du får säkert ett fantastiskt barn. Grattis Semper, och Nestlé och liknande företag som tillverkar den här alternativa sörjan som man ska ge barnen. Grattis till er, produktionen kommer säkert öka i takt med att föräldrarna, att mammorna ska välja bort att amma barnen för att göra karriär. Tragiskt på många sätt, men ändå Fint att det kommer nya svenskar i Sverige, för svenska barn, de kan vi göra själva, det behöver vi inte importera. Tack för att du har tittat, ha en bra dag!